Jo, låt mig med några rader och meningar presentera en sammansättning som kommer att representera filmer vi minns av fel anledning, eller filmer som kanske glöms bort, behandlas med respekt och kärlek. Vi försöker hålla handlingen kort. Det finns ingen som gör det vi gör. 3, 2, 1, nu blir det mer reklam. Dra ett valfritt kort ur högen. Du fick spader dam. Vi vågar påstå att vi i den här genren är kungar. För den här veckan har vi kollat på förortsungar. Du har sån rytm i blodet. Fy <laughs> fan. Det där, det där är bara att bjussa på sig själv kan jag säga. För det är någonting jag, Rappa är någonting jag absolut inte kan. Eller det där var ju inte ens det. Men ja. Nej. Hej och välkommen till en lite ursäktande, tveksamt, mm. <laughs> filmpodden där vi pratar om svenska filmer, som vi minns. Men, och tydligen, Raps som vi minns, men av helt fel anledning. Eh, eller vad säger du, Anders? Uh, jag tänkte säga att det var en jättefin dikt du hade skrivit. Ja <hör> jag sa ju det off att jag skulle försöka eh, framföra lite såhär spoken word-aktigt. Ja. Eh, det vill ju säga, vi tar ju aldrig några omtagningar, utan, utan om jag kommer ihåg hela texten, då är det det vi kör på. Så gör vi ju alltid. Alltså det skulle jag säga, det var ju ganska imp impad av, att du faktiskt tog det på första försöket. Ja, eh, det är jag med. Men, men <hör> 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 Ja, jag heter i alla fall Sebastian. Eh, jag är alldeles, nästan lite nervös. Det är inte ofta man blir <hör> det. Nej, men det, du, du har ju haft den... Du har ju haft den mest utlä det mest utlämnade introt vi haft på hur länge som helst. Ja, jag, jag tror, jag, jag tror det. Att, vi, jag, jag vill bara det. gå vidare. Uh, hur är uh -huh. läget med dig? Jo, uh, det är bra. Det, du vet, att man är i det här stadiet när man... När... För det första så har man inte riktigt... Eller, man. Det vill säga jag. Jag mm. är alltid sån här... När, nyår kommer och så blir man såhär... Åh, oh, nu måste jag lära mig att det är ett nytt år. Det kommer ju ta typ tre månader. Så man har inte lärt sig att det är till exempel 2014. Nej. Uh, och nu, för, för några dagar sedan, insåg jag att shit! Det är, det är ju för fasiken juni, det är nästan halva året har gått. Ja. Och samtidigt så hoppar liksom sommaren på en. Ja. Liksom bara sådär bakifrån, är jag säger: tjena nu är jag här! Ja, ja. Uh, och det kommer ju ta till augusti innan jag fattar att det här pågår. <laughs> uh, så jag försöker liksom färga mig mot, mot den här uh, Ja, midsommar som typ är om bara... Två veckor. En vecka. En vecka och nej. två dagar. Vi spelar in ja, det här nej. lite tidigare. För jag, som sagt, eh, eller van... för länge sedan, när vi började <laughs> spela in den här podden, då spelade vi alltid in onsdag när det var avsnittsläpp. Spelade vi in nästa veckas ja. avsnitt. Det har, eh, det har skjutits lite på inspelningar nästan hela det här året skulle jag säga. En del av, man skulle kunna tro att det är för att vi har blivit så jävla slipade, så vi klipper mindre. Ja, dels är det ju det, men det är ju inte därför, för att vi planerar, utan det är ju för att vi lyckas inte planera. Bara. Nej, man skulle kunna se det också som att vi har inte blivit mer slipade, men vi har blivit mer så här toleranta och missar. Ja. Men det, så här, det här är roligt, det har vi kvar. Vi köper det. Och sen så är jag, som är tjatar om jämt, sådär mitt uppe i en flytt. <clears throat> när det här mm. kommer ut, då har, jag, då har jag flyttat klart. Men det har jag verkligen inte nu. För den här gången? Ja. Du kommer, jag vet ju fortfarande att du nu, nu kommer ju flytta ut ännu mer på landet. Än, än vad jag ska, ska flytta nu? Det, det, det är ju typ nej, inte Nej, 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 nej tvärtom. Att nu, det, liksom, när det väl har landat nu, vilket har när folk hör på det här. Ja. Det enda du kommer göra är ju att sukta efter typ så här dålig pizza som bara finns inne i Enköping. Det är så här, Det är tio minuter bort med bil! Och jag, jag har druckit två öl! Nej, det gör du inte. Jag har druckit två glas vin. Vad roligt du... att du tog upp det. Jag har faktiskt börjat druckit lite mer öl. För sommaren ska. Va? Ja. Jaha, du är en sån... Du är en ölkille på sommaren. Jag är salladskille på sommaren. Ja, det är, jag är alltid en salladskille. Men jag är inte alltid en öl ölkille på sommaren. Men alltså, jag, jag var ju... När vi var i Norrköping så tog mm. jag en dag Eh, när ni låg och var bakfulla i en park så åkte jag och hälsade på min ja. brorsa. Mm. Och då fick jag utav hans eh, plastpappa eh, hemmagjord öl. Ja, och eh, oh, är det det du ska göra ute på landet nu? Nej, nej, nej. Nu? Jag, Öppna bryggeri. Alltså jag har väl kollat på det, men jag orkar verkligen inte gå in i det. 100, 100 liter plasttunnor, ja. tre stycken i badkaret. Men däremot så fick jag upp smaken för god öl igen. Och det var väldigt länge sedan. Så nu kan jag glatt, jag kan glatt kalla mig en öldrickare igen. Det enda jag vill dricka den här sommaren är öl blandat med champis. För jag såg en Instagram-post i mitt flöde idag. Så här, det här verkar konstigt. Nu måste jag prova. Och göra öl sötare. Det känns dumt. Det känns jättekonstigt. Det kan vara hur hemskt som helst. Ja. Ja. Om man har några, några tips till oss om olika sätt man kan dricka eller blanda öl eller bara göra sin egen läsk. Varför är det ingen som gör sin egen läsk? Det kanske alla gör. So Stream. Ja, jag har ju fan en sån, men jag tycker det är äckligt med, med alltså, hemmagjord läsk. Vatten är godare. Men om man vill tipsa oss om goda hemmagjorda läskar eller öl eller ge mig unika vintips, jag tycker fortfarande om vin, vad gör man då? <laughs> Jaha, du ska inte dra den själv den här gången? Ah. Nej, då får väl jag påminna dig om att man kan antingen använda sig av vår hemsida tveksamt.com om man vill, eller varför inte facebook.com slash Det funkar också bra. I värsta fall kan man använda sig av twitter at eh, fantastiskt framgångsrik tweetmaskin. Eh, det, det, det här har vi tweetat flera gånger, se, senast i, idag säkert. Ja. Eh, i, äh, ja. Sen kan man, om man nu känner för att göra allt det här med tips om vin och sånt Chaffs att Sebastian Nord för han heter så. Mm. Uh, och det är ni alla egentligen här för. Att Knorr. c -R -R. Konstigt, men så är det inte. Är det inte. <laughs> Kanske Sveriges bästa Twitterkonto. Han bygger, på. Twitter -konto. Mm. Ja, för han bygger ja. på sin catchphrase. Lite, lite grann varje vecka. <laughs> <laughs> Sen finns vi på uh, YouTube iTunes också. Ja. Uh, om man inte vill tipsa om vin så kan man ju alltid ge oss filmtips. Eller mm. bara tipsa. Gör, det här gör ni fel. Kan vi inte göra så här? här Skicka en film. Ja, det kan, kan man också göra. göra. Det, det, det var det någon som hade gjort. Det var kul, <laughs> men det kändes väldigt olagligt och svårnedtaget. Ja, så är vi... Jag vet inte, är vi... Jag vill ju vara något sånt här... Eftersom jag vill ju ha 80-talsfilmer så är jag egentligen så här... I VOS mm. efter att du körde så här... Det finns filmer på loppis, mm. för jag går ju inte på loppis i vanliga fall. Så varje gång jag ser en loppisskylt nu så säger jag så här... Hmm. De kanske har VHS-film. Jag... Det är något speciellt, det luktar. Det, det dammar bättre om VHS. Definitivt. Än dvd jag har, ju, jag har ju planer på, fan, det långt försnack idag. Men jag har planer på att i, i och med att jag kommer att bo så mycket större. Så kommer jag göra en liten retrohörna för både spel och film. Så jag, jag håller på och tittar, jag har mycket VHS-filmer och ganska mycket DVD-er också. Sen har man lite gamla konsoler. Mm. Jag tror jag har ja, Sega, Nintendo, Playstation 2 som bara står och dammar. För mm. att jag behöver mig en, en, en riktig tjock-tv. Så jag håller på och kollar. Det kan man också få tipsa mig om. En billig mm. tjock-tv. Som passar in i mitt kontor. Oh. Ja det är mycket att se fram emot om man är intresserad av eh, Sebastians lantliv. Men då kan man också titta på de här gamla VHSerna på det sättet som det faktiskt är tänkt att de ska titta. Gärna en toppmatad kassettspelare hade varit grymt också. Nej! <laughs> alltså okej, okay, om du ska ha en toppmatad kassettspelare. Då måste du också ha en typ så här röd låtsas-Ferrari breve ja. Ja. Som du använder för att spola tillbaka banden med. Ja. <laughs> för att om man gör det i maskinen så tär det ju så mycket ja, på jag vet. Jag, jag, jag blir lite ledsen också att jag gav ja. bort. Jag hade en sån här gammal skön eh, vhs-spelare med dubbla kassettintag som man mm. kunde piratkopiera när man hyrde. Mm. Ja. Nu kanske folk tror att hela det här liksom, försnacket med att gammalt är bättre inte har någonting med filmen att göra. Eh, Men det har det ju. Ja, det För att det det ju, förårsungar är ju, ska vi säga en omtolkning av Rönstens ungar Ja, det skulle man kunna säga. Eller alltså, så här är det. Det, det, känns ju som, det känns ju som att eh, tanken från början var att göra en, en, en tolkning utav ungar. Men sen under manusprocessen så eh, känns det som att det, det, den är skriven utav Ylva Gustafsson och Hans Renhäll. Hans Renhell. De känner vi igen från... Ja, det, det äh. borde väl du kunna. <laughs> Prata på så kan jag berätta. Ja, Ylva Gustafsson har också regisserat den här tillsammans med en, en annan kollega, Katti Edfelt. Det, det känns som att under manusprocessen så insåg de att det inte fanns så mycket likheter med, för, med förlagan. Så, Nej, med, så de har, yt, ytterst, ytterst lite byggt den här på ungar Ja, och det är ju de har ju inte gjort så jävla mycket manus. Innan, uh, Hans ja uh, han, har, han har skrivit tick Tack. och det kanske är den Kändaste. mest kända av liksom, de filmerna han har mm. gjort. Uh, annars är det liksom, det känns som att hela den här filmen är lite hodgepodge av... Det var någon som hade en, en bra idé, eller en idé som lät bra på papper. Mm. Vi gör om rännstensungar, men vi anpassar den till 2000-talet ja, och, och förorter. Ja, och invandrarpolitik. För att, och, och det tycker jag är så här, det är, en, det är en bra, jag tycker det är en bra idé. Och jag förstår att de sålde in den här som så här, vi gör om ungar fast i förorten, vi kallar den förortsungar och tar med invandringsproblematiken som vi har i det här landet. Men vi riktar oss till kids. Alltså, jag tycker att det är en ganska okej okay pitch. Mm, skön pitchen. Det som sen blir bananas, och det alla kommer förstå ganska snart när vi går igenom handlingen lite kort, är att, för det första, den här är ju inte superhemsk egentligen, men det som gör lite att den är mig Tveksamt är ju att den har fått massvis med guldbaggar ja. som den inte förtjänar någonstans. Det, vi kan komma tillbaka till Det är jättekonstigt. Men den, den, den har fått, vad är det, sju, sju stycken baggar? För, för många. Ja, vilket är... Det är otroligt märkligt, år, men vi kan, vi kan återkomma till det. För precis, eh, vi ska inte... Det är en barnfilm. Vi kommer att prata om den, och vi vet ju om att det är en barnfilm. Jag visste inte det när jag såg den. Ja, men du visste, visste ju det när du såg den. Jag insåg det när jag såg den. <laughs> ja, men det gjorde jag också. Jag insåg att den var mer av en barnfilm än vad jag trodde. Jag trodde det skulle vara en lite så här familjemysis. <laughs> ja, men du förstår vad jag menar. Ja. Jag tycker, om vi ska gå igenom handlingen mm. lite kort. Mm

Bom, vi är tillsammans förortsungar Vi är förortsungar men här i betongdjungeln är vi kungar Från en värld till en annan stannar vi tillsammans förortsungar För länge, länge sen så var det här en äng med blommor och blad och flugor i ett gäng Inne i stan så var det skitigt och slumt Folk fick trängas femton pers i samma rum Sen kom dom från stan och softade här, käka' picknick och gick utan skor, jag svär Sen byggde man utåt och staden blev stor Bort med alla ängar, blommor och kor From mm. nella vida världen går folk och flyta hit men då gör respektluckan troligtigt som vi får. Vill jag så ska jag meda en revolution genom. From the battle line. Har vi satt stämningen? Ja, verkligen. Eh, det här känns tungt. Det här är ju för att sätta det i kontext också så är det en kille som står på tak i Fittja eh, och det är lite statsbilder <laughs> över Fittja medan han kör uh -huh. den här förortsungars rappen. Eh, och och under, den här, under det här introt så får vi också följa in, komma med in i en taxi. Där vår huvudperson Amina kommer. Eh, och, och, tillsammans med sin morfar va? Mm. Hon, eh, hon, hon kommer dit tillsammans med en kille som heter Jesper. Och de ska hem till en annan ytterligare kille som heter Johan. Eh, Jesper är väl en kompis. Till... Han, ver ja, han verkar gömma flyktingar är väl hans huvudgrej. Ja och, och liksom en, en, en bakgrund som man får lite så här under en lång period, det är väl att Amina och hennes morfar har liksom åkt från flyktingförläggning till flyktingförläggning och de har inte fått uppehållstillstånd. De har sökt upp uppehållstillstånd tre gånger och det har inte gått igenom. Ja. Nu går det inte att söka igen så att nu måste de gömma sig i Sverige för att de har inget, inget att återvända till. Så därför ska de bo hos Johan som har en trea kanske eller något sånt i Fittja. Ja, och, och Johan eh, spelar av Gustaf Skarsgård. Eh, är någon form av rockkille med så här piercing i ögonen, eh, ögat, ögonbrynet mm. kanske. Ja. Lät... <laughs> han, han är, vad, säga en dregen ska han väl ja, vara. Det, det tycker jag är en väldigt bra beskrivning. Och sen så har vi, jag vill bara nämna att Jesper har vi ju sett förut i Tveksamt, för mm. det är ju J från, eh... ja, från, heter Livet det? Att Ja. Mycket, mycket, mycket mer sympatisk i den här filmen. <laughs> verkligen, verkligen. <laughs> eh, I den här scenen också, när man får träffa på eh, Johan och se att han har lite så här smutsigt hemma och han är lite så här, här dräggig, dregen mm. eh, så, så pannar kameran även förbi det här barngänget som bor där, som vi kommer att få träffa ja. senare. De ser lite så här tuffa ut och springer därifrån, kollar in läget mm. lite. Uh... <clears throat> Amina, hon eh, blir ju hos Johan med morfar och hon, de kan ju inte göra så mycket Nej. för att eh, de, är ju, de gömmer sig så att, Amina vill ju ut på gården men hon får inte av morfar så hon tittar ut genom ett fönster och råkar tappa sin docka. Ja, eh, precis. Och det, den eh, som ser det här och plockar upp hennes docka är Mirre, en, en tjej som bor här. Hon, hon glider upp med den här dockan, Flingar på dörren och bjuder in sig själv i stort sett. Ja, och sen så händer det här. Hon är, hon är ungefär så som den här sången. Väldigt framåt, mm. väldigt kaxig, eh, ganska skön. Alltså om, ja. jag var, om jag var tio år så skulle jag tycka jättemycket om att se upp till henne. Mm, mm. Definitivt. Ja. Eh, jag vill uh. nämna också att in, in, innan det här så har eh, Amina och Johan bandat lite med varandra. Eh, ja. För Det är nämligen så att efter första natten de, de eh, sov där så kom Johan upp och och gjorde en så här smiley med, med mjukost på en knäckebrödmacka. Och det tyckte Amina var roligt. Jag vill ja. bara bygga upp, det är så här vi får det uppbyggt, att de ska börja tycka om varandra. Det är så det, det är inte mitt fel. På en kväll lite senare så uh, har morfar lagat mat till uh, Johan och Amina. Mm. Och efter lite trolleritrick och allmänt så här familjemys <laughs> ja. så uh, faller morfar av pin. Ja, han får tyvärr en hjärtattack och eh, dör. Vilket... Eh, de, de åker till sjukhus. Eh, först vill de ju inte ringa eh, till sjukhuset eftersom de är gömda flyktingar. Mm. Men när han får den här hjärtattacken så ringer de. Han åker in på ambulans och sen så har vi en scen där Johan och Amina sitter och väntar och sen får de reda på att han har Äh, dött. Ja. Äh, Amina blir ju självklart jätteledsen. Hon, hon blir nästan lite apatisk, vilket man kan förstå. Hon slutar prata ja. och man kan inte riktigt få kontakt med henne. Så Johan försöker få tag på den här Jesper och få, få hjälp. Så här, vad, vad ska jag mm. göra nu? Äh, och när han väl får tag på honom och Jesper kommer dit så blir vi även introducerade för en annan karaktär. Äh, det är ju den finska alkisen Pekka. Ja, det är skönt att vi inte kör med stereotyper i filmen på något sätt. För att han är ju definitivt inte en stereotyp, äh, alkad finne. Nej. Eh, vet inte vad han gör där. Men han talar han, i alla fall han, om att ska han... ska komma in och, Ja, han ska prata lite om eh, sin flicka han har i Finland. Ja, och att han tycker att Johan ska ta hand om sin flicka nu. För att det önskar mm. han att han hade gjort. Eh, jo, eh, Jesper vill i alla fall att Johan ska eh, fortsätta ta hand om Amina. Eh, tills mm. vidare, tills han försöker lösa allting med alla papper och sånt där. Ja. Och så finns det en scen när Johan försöker liksom nå fram till Amina, men det går inte alls. Ja. Så då drar han till affären istället. Uh, uh, och i affären så jobbar uh, Doggy, Doggy Lito yes. man, man skulle kunna tro att det är liksom en karaktär han spelar, men nej. Det, Doggy, Doggy Lito har ett närköp där alla i Fittja handlar. Ja. Och han är så schysst att han ger folk uh, mat på krita. Jag, jag läste någonstans att Doggy, Doggy Lito skulle vara Cornelis Vreeswijk. Fast det är ju Johan. Jag bara säger att jag läste det någonstans. Ja, jag tycker att det var en väldigt eh, extrem koppling filmerna emellan. Jätt, Jättekonstig koppling med tanke på att det är Johan ja, ja, ja. som spelar den rollen. Mm. Mm. Men det, var, det är ju fint tänkt. Mm. Jag, jag tänkte för, för att ge filmen Gravitas så är och Dog, Lito Cornelis Vredesvik. Förstår du då? Okay. Ja. Uh, men han passar ju även på att tipsa uh, Johan om uh, musikens mm. krafter. Mm. Um, och det verkar funka. Ja, för Johan går in och spelar en uh, musikslinga på sin gitarr. Det är någon sån här plockparkustisk gitarr som också är typ soundtracket till uh, filmen. Ja. Det låter... Är det inte den här slingan som låter väldigt mycket som introt till Tenacious ja. D's Tribute? Du -bi -du -bi ja, jag vet. Jag tänkte ja. på det hela tiden. <laughs> jag trodde att det var den han skulle lista ut. Jag med. Jag tänkte också, varför sitter han och, <laughs> och spelar Tribute, här, mina uh, Vi kanske också ska passa på att påpeka, för det här förklarar inte filmen särskilt bra Nej. i alla fall. Men att eftersom Amina nu inte har sin morfar längre så räknas hon som ensamsökande ensam flyktingbarn. Mm. Och då får hon söka om uppehållstillstånd igen. Ja. Och det är därför hon uh, kan vara kvar hos Johan. Ja, det är väl lite är liksom de papprena och det som Jesper ska fixa. Ja. Bara det att de har inte brytt sig om att förklara det i och med att det är en barnfilm. Nej. Uh, men Uh, Johan uh, fortsätter ta hand om Amina och Amina får följa med till jobbet för Johan jobbar natt, vilket heller inte förklaras så bra i början. Han, han jobbar som uh, diskare och här med sina bandpolare. Ja. Och här kommer en jättekonstig stompliknande scen där Amina sitter och tittar på när de diskar. Och ser någon form av musik i det här. Ja, uh, som inte riktigt finns. Eller det är det här klassiska, man är så här. kolla det här ljudet! Mm. Och det här ljudet, boom. Ja. Och det här ljudet, pling. Det blir en låt. Och sen så det första som händer när låten väl börjar är att de lägger på massor med andra saker. Som <laughs> man bara pss, hörs ibland. Så kommer det pling, var typ tredje minut. Det här slutar Ungefär i alla fall så. med att hon tappar en tallrik och låten tar slut mm. och Johan blir av med jobbet. Ja, uh, vilket uh, är väldigt konstigt med tanke på anställningsregler och sånt. Ja. Uh, Mirre och Amina har ju blivit jättebra kompisar. De hänger mm, ju De är ju lika gamla. Ja, de är lika och... gamla. Och Johan har även fixat så att eh, Amina ska få börja skolan i hennes eh, klass. Men vi kommer mm. till det senare. Eh, eh, de pratar lite om att Amina vill ju bo kvar där mm. i alla fall. Hon vill inte liksom byta. Mm. Men, men nu har hon ju gjort så att Johan har blivit av med jobbet och han har inga pengar. Och då kommer Mirre på att hon bor ju tillsammans med sin moster. Mm. Och hennes moster får ju pengar för att ta hand om henne, så då drar de till ja. socialen och ska försöka be om pengar. Mm. Vi har inte pratat om det, men hennes moster spelar ju den arga eh, kvinnan i den här historien. Mm, det gör de. hon. Eh, väl hos socialen så träffar de på eh, en, en, en tjej som jobbar där. Mm, som heter Janet. Som heter Janet. Och de, de förtäcker sina, sina intentioner genom att de säger att de håller på att göra ett skolprojekt där de vill veta lite hur det fungerar med Uh, mm. Om Foster, och sånt. Ja, ja. Mm. ja. Det är spännande, spännande socialkontor, för man kan bara klampa rätt in. Ta en frukt och... Ja. Ta, ta lite kakor och sen dra. Nu har inte jag jättebra erfarenhet av socialkontor, Nej. så, så jag, jag vågar inte säga om det faktiskt är så. Ja, jag har en känsla av att det inte är riktigt så. Den här scenen slutar, eller går i alla fall ut på att vi ska komma fram till att Amina ska fråga, ja, men kan en kille som är Ungefär som är hårdrockar och dricker öl ur burken mm. och går omkring i kalsonger, eh, och, och sådär, kan han få bli fosterpappa? Mm. Och, uh, kanske. Ja. Uh, och Jesper har ju berättat för Johan att han har en tjej som jobbar på, uh, som jobbar på socialen mm. som inte som är så här schysst. Mm. Och det visar sig att den här uh, kontakten är Janet. Ja, så hon drar ju hem uh, och plingar på dörren. Mm. Och ber att få träffa Amina. Och hon känner igen henne, så hon blir rädd av någon anledning. Jag vet inte varför. Ja. Gömmer sig i garderoben. Eh, eh, Janet går och snackar med, med Amina i alla fall. Och där, där får hon ju reda på att hon trivs väldigt bra hos Johan. Eh, mm. Så hon går ut och pratar med dem tillsammans och frågar liksom lite så ja men hur, hur har ni tänkt? Och det är väl jättebra om, om hon kan få stanna här hos dig. Och Johan mm. säger så ja men tills vidare, tills, tills vi får reda på om hon får uppehållstillstånd i alla fall väl. Ja. Mm. Sen så får vi ett sångnummer med Mirre på balkongen som är väl, det här är ju remixen från den känd, den Ränster, ja. ne, ungar, låten den kända låten mm. därifrån i min lilla, lilla värld av blommor ja. som den här filmen totalt slaktar. Fullständigt! Int, vi... Inte för att säga att den är fantastiskt bra till att börja med, men den är oh, oh. ju, ja, vi lyssnar Ja, det gör vi. Det är det ja, vi gör. Ja. Vi måste ja. ju nästan lyssna på alla musikgrejer. Jag känner. och inte några vuxna som alltid säger till Plocka fram, plocka undan, hoppa, hoppas, hitta still För i min lilla värld finns en plats för varje sort och ingen skulle kunna trampas på den så fort Nej, för du och jag och alla som vill måste ha en plats till banken som planerar och till Ja, den är också så jävla random in inpetad den här. Visst, mm. all musik är rätt random inpetad, men just den här scenen. Ja. Jag förstår inte varför de står och dammar på balkongen och sjunger en sång. Nej. nej. De drar därifrån. Ja, gänget hänger nere i källaren på ett av de här husen. Mm. Där det finns en här källarförråd och de har tagit sig in i ett, så de hänger där. Ja, och gänget är alltså äh, Amina, Mirre och sen är det två stycken... Nej, tre. tre. stycken killar till. Ja mm. Uh, men det kommer lite skumma snubbar till ett annat förråd och de har med sig massor med sådana här kokosbollarförpackningar. Uh, förpackningar. Ja, uh, de... de... Uh, var vi... <laughs> <laughs> ja, de, de bestämmer sig för att liksom, jag vet inte om det är ett bus, eller om de bara såhär, vi vill ha kokosbollar och går och snor jag fatta, kokosbollar. Jag så. fattar det som att de vill ha kokosbollar och bara snor dem. Ja. För det är ju det de gör sen, de äter upp dem så här. Ja, eller de smakar på dem såhär, de är jätteäckliga. De smakar bara trä. Ja, de ja. tar i alla fall kokosbollar. Den sista killen blir tyvärr påkommen. Eh, så de, det blir jakt där i, i mm. källarkorridorerna. Och eh, Olle Sarri, som är en utav de här brottslingarna. Får tag på honom och hotar med att om inte han talar om vad de andra kokosbollsförpackningarna är så kommer han dö. Ja. Eh, han kallar han, han, han ju inte. Han gör ju Nej. inte det. Och sen så Nej, sitter de möjligtvis. där i sitt eh, eh, i tillhåll igen och ser att då, det finns piller i de här förpackningarna. Mm. Bruna piller. Ja. Och sen så är det nu de blir på... Eh, nu de, de eh, bad guysen, Olle Sarri och kompis hittar pillerna igen. Ja, de hittar pillerna på, ja. på en gång. De kommer dit. Och eh, eh, så, Big Fred är det ju som spelar <laughs> Olle Sarri. Ja, just det. Så är det. <laughs> eh, eh, ja, men de hinner, eh, eh, ungarna hinner ju fly, men Olle och Big Fred, de trashar. De trashar allting <laughs> och tar sina piller tillbaka. Ja. Uh, <laughs> Sen så får Amina följa med på uh, rock'n'roll-spelning. Ja, just det. Och, uh, <laughs> som är typ så här, då tänker man så här, åh, oh, nu blir det ett stort musikalnummer. Nej, det blir det inte. Det blir ett litet. Så här, lyssna på den här rocklåten lite i bakgrunden. Lite, Men det är, ingen som, och sen, och sen, det är inget musik. Och det här är ju en rockspelning som har allt. Alltså allt mm. vad man tänker är en rockspelning. Så det är ju fest i bussen mm. efteråt. Också ja. är så de sitter och försöker eh, käka knäckebröd och macka medan eh, folk honglar på borden. Ja. Och sen så på kvällen så har vi ännu en sån här bondingscen med Johan och Mina. Ja, det har Jag ju med det här om. med att borsta tänderna och lukta. För det gjorde ju Aminas morfar. Han, ja. han han frågade alltid om hon hade borstat tänderna och hon sa ja och så säger han så nej, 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 jag måste få lukta. Mm. Och eh, så pratar Amina och Johan om så här, ja men eh, Amina frågar så vill du ha barn? Och han säger, ja, jag vet inte, jag tror inte jag kommer bli en så bra pappa. Ja, men det är det enda man behöver göra är ju fråga om man har borstat händerna. Ja, stämmer det? Eh, jag frågar typ aldrig om mina barn har borstat händerna. Mm. Där ser du! Men jag säger Eller åt ni? dem att borsta händerna. Ja. Mm. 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 Sen måste så. man lita på att de gör eh, det man ber om. Mm. Det ja, är föräldraskap. Vi... Sen, sen får man bestämma själv om man tycker att Johan är förortsungar eller Sebastian är tveksam till den bättre pappan. Mm. Men där har ni de två alternativen. Mm. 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 Vi kan ju uh... jämföra vem som faktiskt har barn på riktigt. <laughs> Sen så är det mer snack eh, om att Janet kommer förbi och säger då till Johan att eh, Amina borde få stanna här, hon vill ju vara här Han säger också, ja men är. hon får stanna upp fram till uppehållstillståndet Men jag har ju, ja. jag har ju mitt band och jag har ju oh. mitt jobb och så här, Men jag tycker att det är lite flörtig stämning här nu va? Ja, äh, man, man, det är ju det här Det är så uppenbart planterat att det ska, det ska finnas någonting här mm. Men eh, Johan och Janet, eller Jennifer, Jennifer Brown ja. och, och uh, Gustav Skarsgård. De har ju ingen kemi överhuvudtaget. Den uh, finns ju inte där. Den gör ju tyvärr inte det. Uh, uh. Men de, de jobbar ju hårt på det i alla fall. Alltså det är ju de här härliga leendena. Men som sagt, mm. det, det finns ingen kemi. Tyvärr. Nej. Glada nyheter däremot. Amina får uppehållstillstånd. Yay! Men Amina blir ledsen. För att nu måste ju antagligen åka från Johan. Ja, hon blir jättearg. Uh. Skäller på, på Johan, det låter lite så här. Du måste få en, en riktig familj som gör riktiga familjesaker. Jag har inte haft en sån förut, och varför ska jag ha en sån nu? Och förresten finns ingen familj som vill ha mig. Jo, oh, det är inte klart det? det gör. Nej, det gör det inte. Jo, det finns, mass, det finns massor med par som, som inte kan få egna barn som bara skulle älska att få ta hand om världens Jag kommer skicka tillbaka mig till den här flyktingförläggningen och det vill jag inte. Jag vill stanna här! Och du lovade! Och går och springer därifrån mm. Han, han jag vet, Av någon anledning så kommer Jesper dit Jag minns inte riktigt, det är han som kommer med beslutet Det är, det är ja, ja, Precis, eller Jesper berättar Johan lever med villfarelsen att det är bra att mina för andra fosterföräldrar För då får de två föräldrar mm. medan Jesper kommer förbi och säger Så funkar det Nej. inte Om inte du tar henne så kommer hon få bo på en flyktingförläggning för att det är ingen som vill ha en flicka som Amina. Ganska tufft, alltså de säger sig. jag har sett så jävla mycket hemska grejer, jag har sett dem som liksom, mm. ja, inte vill leva längre för att de är på den där flykting... Här är det mm. ganska... Äkta? Ja, men jag tycker de, de scenerna med Jesper är de som faktiskt ja. mest klingar sanna på något Jag, jag, håller, jag håller faktiskt med. Jag, ja. Det är synd att han har förstört mig, eller min syn på honom. <laughs> men, men nu har han, han redemat sig lite, ja. vilket är skönt. Uh, eftersom... Eftersom Johan har gått med på att bli pappa så måste han eh, prövas av en nämnd Spoiler. och... Spoiler! Klänns... Ja. Vi berättade aldrig att Johan bestämde för att han vilja bli pappa. Nej, men det var ju uppenbart. Han gör det i alla fall. Ja. ja. Och uh, DÅ och... måste han bli godkänd av uh. en nämnd. Ja. Uh, och Amina som, när hennes morfar dog, fick alla hennes morfar pengar att göra vad hon ville med bestämmer sig för att nu ska, alla gå, nu ska vi gå fyra fira och äta pizza. Mm. Så hon tar med sig Johan, Janet, Mirre och sig själv och så går de och äter pizza. Och här får vi ett sångnummer med Janet som inte betyder egentligen någon till. De... Men det är förhållandevis röjigt för att vara ett musikalnummer så här långt. Det var så här det här är ett riktigt musikalnummer. Det sjungs på en pizzeria, det dansar folk i bakgrunden och det är två pizzabagare med mm. som står och gungar lite. Visst är det Bounce som är där och dansar? Ja, det är ja. det. Och det är verkligen så här, det är inte en bounce <laughs> Nej, jag vill, Det ser lite, så se halvtattigt. Men, men, men <laughs> eh, Någonstans i hela det här virvaret som vi är i nu, ja. så måste vi ju presentera Mirres mamma lite mera. Eh, för att, ja, vi, vi har sett henne förut, eh, sittande i sin lägenhet. Vi har sett att hon röker typ och att hon är lite ja. surig. Men nu presenteras det ju att hon verkligen inte gillar Johan alls. Och tror Nej. att han är liksom knarkare och sådär. Mm. Det, är, det är för att... Hon, hon, tror, hon tror att Johan är någon eh, knarkare eller någon brottsling och, och, och sådär. Eh, blir presenterat. För hon, hon står och muttrar lite om honom hela tiden. Hon tycker inte att det är något bra idé det att Amina Eh, bor hos honom och hon tycker inte det är någon bra idé att Mirre och Amina, är, hon är bara sur. Ja. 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 Eh, och sen mitt i det här också så får hon en, också en egen låt. <laughs> nu gör ju du spoilers istället för det här kommer efteråt. Nej, du Jo, det kommer efter fotbollsmatchen. Nej, för under fotbollsmatchen så är den här röjarfesten i Aminas och Johans lägenhet Ja. som Mires mamma kommer hem till efter hon har varit på raggarträff och frågar vad fan Nej. hon håller på med. Raggarträff, raggarträffen kommer senare. Nej. <laughs> det spelar inte så stor roll egentligen. <laughs> Men det är väl ändå, en, man kan väl säga så här att det är ju ändå, en checkmark på Johan som pappa framför Sebastian eftersom Sebastian inte har koll på tidslinjer. Du fyller inte sju år idag! Du fyller nio! Men, men, men jag är ju den som, som går igenom filmen och skriver ner handlingen varje vecka. Ja, ja jag vet. Och ändå jag är så ute har du, på väldigt tunn så har du mage att, att ifrågasätta det. <laughs> <laughs> ja, ja. Eh, oavsett när det händer så blir det en raggalåt. Och... Ja, som förhållandevis bra raggalåt. Okej. Okay. För filmens standard på, på låt. Ja, jo. Men nu... För det är den enda som ger henne någon typ av motivering annat än surkärring. Ja, jo, så är det ju. Eh, och, och en av de här raggarna visar sig också vara, ha någon connection med Mirre, för hon är jätteglad att träffa honom. Låt oss säga att han ja. heter Uffe. Eller ja. Ronny. Eller Conny. Mm, Jag Conny det. säkert. Raggar-Conny. Raggar-Conny. Raggar eh, eh, samtidigt, eller före eller efter så har mm. vi en sidostory med att Dogge Doggelito som jobbar i affären spelar fotboll tillsammans med Johan och ger Johan massa krita på butiken. Mm. För att han ska få krita en sista gång så måste han lova att vara med på den sista matchen och den här matchen spelas mm. och Johan gör mål. Samtidigt som det här händer så håller Mirre och resten av gänget, det vill säga ja, Amina och Mirre, det är väl de enda vi kan mm. namnet på. Eh, ja. Håller på att repa inför en julshow. För det är också en sidostory. Av någon annan mm. som måste presentera att de ska ha en julshow. Eh, som de måste... Där repa. de ska rappa. Ja. Det gör de i, i eh, lägenheten. Och kasta popcorn på golvet. Mm. Mitt i alltihopa det här så kommer Mirre. Eh, Mirres mamma hem. vi jätte... Nej, moster. Moster. Förlåt. Mirres moster. Eh, hem, blir jättearg, tar dem därifrån och när Johan kommer hem så ser Mires moster Johan skaka hand med Dogge Doggelito, ge honom få pengar för han lånar pengar av Dogge mm. och han har någon väska med sig också. Så där tror hon att det är något fuffens på gång. Åh mm. <laughs> uh, oh nej, vad kan hända? Uh, Johan får glada nyheter, hans band ska ut på turné. <laughs> Ja, eh, men det är ju inte så glada nyheter, för, för Janet tycker inte att det är en speciellt bra idé. Nej, hon tycker inte man kan ta med en nioårig tjej på en tre veckors eh, turné i Tyskland, särskilt inte när den här eh, mötet med den här nämnden är under den här perioden. kan ju vara så att hon har rätt. Eh, det kan vara så. Både Mirre och, och eh, eh, Amina blir ju arga. Mm. Och någonstans i det här så blir Mirre och mina arga på varandra också. För att Mirre börjar kritisera Johan och kallar honom dum huvud. Så det börjar bryta mm. sig lite däremellan dem. ser inte riktigt upp. Men det som händer i alla fall är att Johan tar ju sitt förnuft till fånga. Hoppar han av bandet? Nej, han skaffar, han skaffar ju det här... Han skaffar samma jobb som han hade innan, fast dagskiftet. Och då säger han till bandet att jag kan inte hänga med till Tyskland, tyvärr. Skittaskigt gjort! Mot sina kompisar, för även om man... Man, kan sköta det, man behöver inte sköta det dåligt. Nej. Man kan sköta det snyggt. Johan väljer mm. att sköta det dåligt. Men om man får uh. tänka på, på det som kommer att komma eh, härnäst. Det här med lite att Johan gör egna låtar. Det har ju presenterats att han sitter och plinkar på någonting. Mm. Då känner man också så här, här. Ska vi presentera att han också vill göra solokarriär? Jag vet inte. Uh, Johans nya jobb gör i alla fall att han har pengar igen. Så han kan betala tillbaka alla eh, sin krita till Doggy, Doggy mm. Lito- och sen så har vi en sån här... Johan och Amina gör saker tillsammans, det är roligt så hej! Så de bakar bröd. Och då kommer Problemet peka. är att... Ja, för att de vet fan inte hur man gör en bakar bröd. För de bakar bröd ut med öppet fönster till typ så här Mars, Sverige, ja. när det är skitkallt. Och då jäser det ju inte. Uh, och sen eftersom vi absolut inte är fördomsfulla mot olika nationaliteter i den här filmen. Så uh, gör Pekka en bröd tango dans Varsågoda. Eh, eh, efter det här så kommer ju Janet eh, på middag över. Eh, mm. Dan innan prövningen va? Ja. De, de har väl en jättemysig kväll. Eh, Amina går och lägger sig. Eh, Johan korkar upp en flaska vin. Jag tror att det här slutar med att de ligger med varandra. Va? Ja, hon stannar ju kvar till morgonen efter. Ja. För att mycket, mycket, mycket tidigare på morgonen mm. Så har Mirres moster varit nere i källaren. Ja, för det här, det här lilla barngänget har ju bestämt sig för att mm. liksom kolla upp eh, de här, ja, Olle Sarri med mera. Eh, mm. Och sett att de har ju ett till förråd. Ja. Det här förrådet bryter, de, de bryter upp det, och då kommer Mirres moster och ser att det är fullt med stöldgods där inne. Men vems förråd ja. är det då? Jo, det är Johans förråd. Så att polisen stormar in på morgonen och eh, ta med sig Johan. Och det här sätter ju lite, ska säga, käppar i hjulen för att eh, Johan ska kunna bli fosterpappa. Lite grann. Och eh, sätter lite käppar i hjulet för Janets karriär också som glider in ut, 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 ut Ja, vi har liksom, toan, liksom, vi har en sån här lång, lång pågående så här shaming scen. Där man är så här, jag kan hålla med om att det kanske inte är så jävla ansvarigt att eh, sova över hos, hos en klient. Nej. Men både den manliga polisen och hennes chef sen, de är liksom såhär... Har oh, du haft sex? Ja. <laughs> ja. Eh, Amina hamnar på, på eh, någon, är det någon anstalt eller? Ja, nej. Ja, det är väl en förläggning. flyktingförläggning. Ja, hon hamnar på. Ja. Uh, och samtidigt som Mirre och resten av gänget blir förbannade på polisen. För de är såhär, det här är ju inte Johans stöldgods. Det är ju de här de här taskiga brottslingarna som vi vet om. Ja, så, så Mirre gör det enda rätta och ringer Jonny, Conny eller Ronny. Ja, raggar-Conny-Ronny. Och, och sen så blir det någon sån här räddningsaktion där de smyger sig in på, på den här flyktingförläggningen och fritar Amina. Ja, och sen efter det så blir det lite ensamma hemma-feeling där de ska lura de här två brottslingarna genom att liksom fånga sig själva och det gör de med hjälp av att de låter dem limma fast sig själva med någonting de kallar blixtlim. På olika delar i källaren. Mm. Och det här är också en sån scen där Amina inte gör någonting. Nej, nej. Så är den här räddningsaktionen, helt onödig. <laughs> utifrån att de ska liksom de hade... bevisa att det är inte är Johan. De hade kunnat liksom såhär, henne liksom. de, hade, de, ja. de hade kunnat hämta henne sen efteråt ja. Mm. Det här går ju bra. De, de blixtlimmar fast båda brottslingarna. Och polisen mm. kommer att ta fast dem. Uh, ja. Så då betyder det att Johan blir släppt fri också och får gå på den här uh, prövningen. Ja. Uh, men då ska han ju först prova kläder lite med och Glito, för det måste ja, man ju göra. det är mycket. roligt. Uh, uh, och sen under prövningen så kommer den... Brister den ut i rocksång. Och det är en så här riktigt dålig rocksång på det här sättet. Att det är liksom så här... Man kan tänka mig att musikaler är ju oftast en scen där man försöker förklara någonting, mm. men med sång mm. istället för med ord. Och om vi ska tro det så är det den, här, det den här scenen försöker göra så ställer sig Johan upp och skäller ut nämnden efter noter och säger att jag ska bli Aminas pappa. Ja. För det är ungefär så, så sången förmedlas. Ja. Här sitter du och förklarar ja. sången när vi ändå måste lyssna på alla sånger. Ja men jag vill lite kontext. Jättebra. Ja, att... Eh... Sjukt att man bara har någon minut på sig att se och få nån att fatta nånting som är ett livslångt slut Från och med nu så är det jag som är Aminas farsa Utan tvekan på att det någonsin tar slut Först så ville jag dra, jag ville inte vara kvar Men så långsamt börjar jag och fatta att det var bara jag och ingen annan än jag som ska bli Amina Eh, efter det här... Det går bra! Ja, eller det vet vi inte än. Det är ju uppvisningsdag. Nu, är är, nu, går, nu vet vi att det går bra. Show, de väntar på, på... Det går bra! Eh, det går bra. <laughs> eh, det är sångnummer igen. Sen här låter det så här. De sa ja. De sa jag. De sa ja! <SILEN> <SILEN> oh. eh, och sen... Eh, jag vill bara... Att, för det här är tydligen viktigt. Under den här kvällen när Janet var hemma hos Johan och Amina Mm. så gav Amina Janet en singel med, med Johans låtar. Mm. Mitt under eh, tusen eh, hyreshus så kommer, så, så kommer Janet och säger till, till Johan att hon har pratat med en kille i branschen som gillar det han hör. <laughs> Var... Ja. <skratt> <skratt> På vägen hem efter de glada nyheterna så ser uh, Johan och uh, Amina Pekka komma ut från sin lägenhet med en väska och traskar rätt Av gården. För han ska hem till sin dotter i Finland. Japp, yep, och han ställer och sig här... mitt på gården och skriker. <tryck> och sen ska vi upp på taket igen. Mm. För nu är det dags för slutlåten. och allting är bra, det är precis så här det alltid borde vara Johanna, Mina och Janet fick varann och Pekka drog tillbaka det till skönas land Mirers måste Maggan kommer alltid vara en suren en och med kokosbollarna sitter i buren Men det är knas när barn får gömma mm. sig för snuten så att de inte kastar ut den. Alla här på gården vet att de har gömt en familj i Pekkas, Pekkas lägenhet Jag svär hoppas inget kommer tjalla för vi lever på en juju. för alla. Va -va. Vi är förortsungar men här i betongdjungeln är vi kungar

Innan vi går in på det mycket viktigare med liksom filmgrejer och sånt Så tycker ja, jag, mm. det finns en sak som jag har funderat över ända sedan vi bestämde oss att vi skulle se den här filmen och jag tror... Du menar för två dagar sen? Precis, för två <laughs> dagar sen ja, ja. Och jag tror att vi tog upp det i mellanpodden också ja. Och det är ju, den heter ju Förortsungar ja. Men egentligen heter den ju FOU Förortsungar varför heter den inte FU i så fall? Eller ens F? Förortsungar är ju ett ord! Ja, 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 ja. alltså, och jag tror inte, jag, ja, jag, tänkte precis på det där. Och jag googlade och googlade och wikipediade och så här. Och, och, och för att försöka hitta, heter den f.o.u.förortsungar? Men den gör inte det. Men varför förstår Den heter bara förortsungar, det och det är bara graffiti. Så att vi är redan på affischen. Ska se vart vi är på väg? Tror du inte det? Alltså, jag, alltså, jag... F.o.u. i graffiti-stil det sätter ju ändå standard Och sen har de någon sån här, du vet, vad heter det, sån stencilspray? Nej vad heter det? Texten? Skitsamma ja, Det, det gör det vi, heter. det gör vi Fan, ja. fan vad vi inte är urbana i vårt uttryck för tillfället Ja, stencilspray ja. <laughs> Det tycker, jag också, det tycker jag faktiskt är ganska spännande, just i introt när de är så här. Välkommen till Fittja, kolla alla höghusen, vi står ovanpå ett höghus och kör den här låten mm. Och sen så utspelas det själv hela filmen På en gård runt byggnader som inte är höghus, som bara är typ två ja. tvåvåningshus Jag tycker också så här, jag läste lite recensioner kring den här Och det många ser som en frisk fläkt Är den, den eh, precisa tolkningen utav förorten och jag känner så här, alltså det där, den här filmen skulle kunna utspela sig precis var som helst. Det finns ingenting som är, är liksom specifikt förort. Men då, då kanske man kommer vidare och så här, då är det kanske inte är så att Stockholmsförorten skiljer sig så mycket från alla jo, men, andra jävla samhällen i Sverige. Fast alltså, det, det stora problemet om man ska se ur ett förortsperspektiv för att vara lite allvarlig för en gång, ja. en gång skulle tänkte tänka säga. Det är att hela, nästan hela den här filmen är, det är ju bara massor med svennar. Ja. Det är liksom, du har Amina, som är mörk, men hon är, mm. hon är väldigt ljus ändå. Mm. Uh, och annars är det liksom så här, de rasifierade personerna, det är typ Doggy Doggelito och en av kidsen i den här typ gruppen. Ja. Som är mer latino. Men annars är det, det är en jävla massa svennar överallt. Det är mycket mm. mer så här, så här A-lagare. Raggarsvänner, rocksvennar, mm. ja, rock ja. socialsvänner. Och visst, visst så, så målar man upp en, en så här mångkulturell bild Men det är ju fel mångkulturell ja, Det är mångkulturell, mångkulturell på det sättet om det är så här USA, Sverige och Finland Ja, li, lite så, ja men, det är det Och, och då kommer vi ju till ett Sverige som inte finns Ja, eller i alla fall inte där Ja men, i vil, vilken förort finns det raggargäng? Hemma på byn? Ja, men det, I ja, det, ja, det är det jag menar. Ja. Södra Norrland? Det är lite märkligt eh, att, att det presenteras så hårt i början och även i slutet och, och några gånger liksom, som under mitt resten här eh, ja, låten ja. som är en, en återblick till rännstensungar, eller vad man ska säga. Eh, så, så är det också lite så här höghusbilder. Ja, men det är mer, vad som jag säger, det är någon typ av, den har ju den har ju betongromantik Har den ju, eller den vill ja. ha det på något mm. sätt Men den mm. är ju inte så att säga Den vill ju inte behandla något av problematiken Nej eh, Precis, den, den, den vågar absolut inte gå på djupet Överhuvudtaget, och istället för att gå på djupet Så väljer man att eh, kasta in låtar Och jag förstår att alla som någonsin har pratat om den här filmen vilket man måste ha gjort för den var sju guldbaggar. Mm -hmm. eh, har pratat om, är det en musikal, är det inte en musikal? Vad betyder låtarna och varför har man valt att slänga in de här låtarna? För att de, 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 de här, här musiknumrena som inte ens är jag vill inte ens kalla det musikalnumren Skär ju bara tid som man hade kunnat använt till att göra en En djupdykning i de här problemen Och du behöver inte göra det till en vuxenfilm, du kan göra det fortfarande och rikta dig till 10-12 åringar ja, alltså, Jag har skrivit någon av mina anteckningar, det första riktiga musikalnumret kommer 50 minuter in Och det är ja. Jennifer Browns sång i pizzerian mm. Innan dess så är det korta liksom musik Stycken, lite sådär, som inte har någonting med något annat att göra Men det är, det är också ganska spännande på det sättet att den här filmen För jag gjorde en snabb koll på Ungar efter jag såg ja. den mm. Och den här har ju mycket, mycket mer musik än Ungar har Men Ungar är ju inte en musikal Nej Men den är liksom på något sätt de har, Någon har sett Rännstensungar och varit så här Det här är en musikal, men ja. den behöver mer musik Sen har jag läst också lite snabbt om Ylva Gustafsson som både har skrivit och regisserat Ja. Att hon är gammal punkare själv, och hon älskar eh, musik och tyckte att det var ett, eh, ett roligt och unikt grepp att skicka in musik i den här Om man, om man älskar musik, kan jag tycka ja. att då måste man faktiskt ta lite ansvar för musiken i, i sin film också För shit var. det, liksom, antingen så passar det inte, som i typ Jennifer Browns nummer, eller så mm. är det dåligt och det jag, tycka, det jag kan tycka är lite lätt frustrerande faktiskt, det är att de vill ju ha någon sån här förortsromantik, och de här kidsen ska ju rappa, ja. och visst, du behöver inte vara superbra på att rappa när du är nio år, Nej. men de här kidsen är, de är så bra som vanliga nioåringar är på att rappa, och det mm. framställs som att de är grymma på det. Kanske att en av dem skulle kunna bli grym mm. Men det finns ju en anledning till varför inte en av kidsen sjunger titel och avslutningslåten ja. Utan då, då pannar vi upp till en kille som är lite äldre och som faktiskt kan Jo men det, det är väl lite det som är grejen också för att den inleds ju med Med en med, med rapp bland annat och den är ju oavsett vad man tycker om den så är det ju faktiskt någon som kan Genren mm. Eh, och sen, eh, jag tittade extra noga för jag tänkte verkligen på att musiken är, den skiljer sig lite och sådär. Mm. Eh, men den skiljer sig på det här sättet att det är en person som inte kan så mycket om någon musikstil. Och då var jag ja. tvungen att kolla, och visst, det är en och samma person som har gjort all musik till den här filmen. Och det är Fabian Torsson. Det är, det är synd tror jag. Står det vad hans, vad hans artistnamn är? Det vad det, var det? Fab? Nej. Det är nånting som är något sånt jättelökigt. Ja, jag vet. Eh, eh, vilket, jag tror att det är dumt att göra en musikal med så pass få musiknummer som det. Vad är det? En handfull? Det är väl tio kanske? Ja, det är okay, två det handfullar. Grejen är att de är väldigt korta, de är aldrig längre än en minut. Nej. Och använda samma eh, eh, skap musikskapare är lite farligt när man vill ut på så många territorier. Man vill liksom blanda in rockabilly, mm. vanlig rock, nästan lite punkrock mm. och, eh, och hiphop. Ja, och sen är det ju pop skulle jag säga i Jennifer Browns nummer. Ja, det är det. Att det, det är synd, för att jag tror att låtarna hade kun hade låtarna varit bättre så hade de inte stuckit ut så jävligt Men det är det, det jag kan inte, jag gillar ju musikal överlag, mm. just därför att Det kan få, det kan få vissa karaktärer att verkligen liksom flöda ut, det blir väldigt starka ja. uh, uttryck och det är lite därför jag är, är en sucker för indisk film, för där får du alltid typ musikal även om du vill eller inte ja, jo. Uh, Och då är det ju också, då är det ja ah, men här har vi ett musiknummer för att vi vill förklara vad den här personen känner och tycker och det lyckas ju inte den här filmen förmedla. Jag tänker Nej. särskilt på det här när Johan träffar nämnden i slutet. Oh. Och man tänker, för att hela scenen börjar med att han är så oh, jag är så jävla nervös, jag vet inte vad jag ska säga' Och det mm. köper jag totalt, för han är så här mm. Han har ett sketet jobb, han har inte så mycket att komma med, han vill ta hand om den här flickan, och innan han träffar henne så hade han inga planer på att liksom bli pappa. Så mm. att han har ju ett svårt utgångsläge. Och sen så går han in i den här väldigt aggressiva sången, Och så tänker man, fan nu är det kört. För efter, så tänkte jag också. För liksom den här sången, det funkar inte på den här nämnden. De vill ha något fint och liksom vackert och rent. Mm. Men nej, sången är jättebra, tummen upp, alla, bli, alla blir glada. Ja. Jag har svårt också, alltså jag tycker också om musikal, Och jag har inte så här. jag ställer mig sällan så här, men varför sjunger de? För att det är så här för att det är musikal, mm. big deal. Men här så försöker de med båda greppen med att de sjunger men det händer inte på riktigt. Aha. Och de sjunger och alla vet att de sjunger. Aha. Vilket gör att jag förstår inte när, när, liksom vilken gång som är vilken och när man ska liksom så här tycka så här att det är ett naturligt inslag att det är sång. Eller att det bara är ett musikalnummer. Som till exempel den här med, med, med Johan. Då, då interagerar ju de i nämnden med honom ja. medan han sjunger. Ja, det är en kvinna och... som blir jättekåt på honom. Ja, precis. Hon är supersugen. <laughs> eh, och, eh, men, men det är inte mer än så. Så att där skulle jag kunna säga så här, ja, det här är han som pratar men, och vi får se sångnumret. För det är, liksom så här, det är där han hittar sin, sin mm. eh, vad heter det, sitt självförtroende. Men sen så har vi Janet's song. Där det kommer in eh, pizzabagar och dansar och det blir ett indiskt sångnummer. Här, här kan man ju knappast liksom, eh, köpa att det är ingen annan som vet Nej. vad det är som händer. Och, och blandar blanda de här två greppen gör att jag, jag blir lite... Eh, jag vet inte riktigt vart jag är. <laughs> Nej, det är jättekonstigt. Och jag vet inte riktigt vad de vill förmedla med varje låt heller. Bingo. Bingo. Mm. Det är fettat. Tveksamt. Alltså, det, nu när du kom in på Janet och Johan, kan vi... Alltså alla vuxna i den här filmen, mm. verkar ha liksom... Det verkar vara en genomgående tema, att de har offrat saker för att bli vuxna. De har gett upp sin passion. Ja. För Janet som går ut på att hon sjöng innan, nu gör hon det inte längre. Jag vill sätta sig bakom en ja. Johans hela story går ut på att han är en passionerad sångskapare, Han vill sjunga, nu får han äntligen chansen. Men mm. han känner ändå att, Jag kommer lägga ner det för, för den här flickans skull. Som, liksom, som jag, Det är inte så att han inte älskar Amina, det framgår ju. Men det är fortfarande så att det står, Hans, hans långtgående passion och intresse musik står i konflikt, av någon anledning, med att mm. vara pappa. Mm. Mm. Och det är som att alla vuxna har den här grejen. Att det är så här, Ingen är lycklig, det är samma hon arga kvinnan midresmoster Hon ja. är bara lycklig när hon åker på raggarträff, För att det har inte hänt något spännande sen Elvis. Och Pekka... det är bara hennes ja, låt går ut på jag. Och Pekka är bara A-lagare, Deppig, Och längtar efter sin dotter i Finland. Man undrar hur mm. gammal hon är också, för att hon har varit lika gammal som Merare ja hon borde ju vara vuxen. Ja. Men i slutet så känns det som att han åker hem till sin lilla flicka men, ah, det där kan ju det, vara det, någon så här, det, varför De tar ju inte honom på allvar Nej. i och med att han är, det finns ju en scen när de här kidsen driver med honom mm. också Det finns flera? Ja B Både så när här... de har... Gömt, ja fortsätt Nej säg Jag tänker, både när de har gömt någon walkie-talkie i en här sand... sand. Ja. och sen så är ju han den som, en av de som försökte ta upp den här fastlimmade Tia -kronan, då Just de visar det. det här blixtlimmet första gången Ja, och i och med att han är så hela tiden att, att man gör narr utav honom och aldrig tar honom riktigt på allvar så, så, och, och sen så har han den där, det känns som att det kan vara en stående historia som han mm. har jag, jag hade en, en flicka en gång i Finland men jag kunde inte ta hand om henne alltså, Så när han får avsluta filmen så tar inte jag det på allvar heller. Nej. Jag tänker att det, det här kan ju lika gärna vara att han var supersefull. den här veckan också säger Jag drar till Finland, glöm inte musiken! Det kan ju vara hans Låt stående hjärta, grej Låt hjärta sjunga! Ja, <laughs> ja eh, jag tycker det slog mig nu att när alla, alla, alla vuxna är liksom Ganska tragiska eller alldeles för allvarliga. Och så fort någon blir lite lycklig eller får något mm. som går bra, då måste de tryckas ner. <laughs> det, det är lite tragiskt, men det kanske är så när man ska försöka eh, beskriva någonting ur ett barns perspektiv. <laughs> att ja, då... att alla, vux alla vuxna är deppiga, blir ja, men inte vuxna. Ungarna också säger säga alla, att alla vuxna är så himla sura och, och griniga. Ja. Och då måste man liksom presentera dem som väldigt sura, griniga och misslyckade. Jag vet inte. En, äh, famlar efter halmstrån. En annan sak som jag, som jag, som jag blev besviken på. Mm. Väldigt mycket var... För det känns som ett så enkelt recept. Det är ju, när de har den här, när de ska rädda Amina. Så ska mm. de ju sen fånga de här två tjuvarna. Mm. Och så, så här och Um, Big Fred Precis, om man är så här Det kan ju bli roligt. De har ju liksom... Nej men de har ju åtminstone någon typ av komisk timing och liksom, mm. det är de här två, vi känner igen dem här, nu ah, spelar de mm. klumpiga brottslingar. Mm. Och man är såhär, oh nu kommer det bli lite ensam hemma här, nu kanske de skadar sig och blir liksom slagna. Nej, det enda som händer är att Big Fred eh, fastnar i ett hänglås. För att ha på det finns det blixtlim. Ja. Och sen så fastnar Olle så här, äh, också i ja, blixlim alltså... i nästa scen. Det är liksom inget sånt här, det är inget... Ja, det är inget övervåld, det är väl egentligen det jag är ute efter, men... Det, det känns som att nu är det en uppenbar smarta kids mot dumma vuxna, ensam hemma style-scen. Och det enda vi får är så här blixlim. Gånger två. Alltså, deras plan är ju urusel. Alltså, ja. För, för uh, Olle Sarri fastnar ju alltså på en tändningsknapp. Så deras plan är att få honom att springa efter dem så länge så att lampan tänds. Och att han ska stå, om de inte har limmat alla tändningsknappar, ja. det vågar jag inte säga. Men att han ska stå precis vid en, vid en sån knapp och trycka på den och fastna. Det som stör mig också att de, de är att det är fem ungar och de mm. det är två av ungarna som gör någonting. Ja. Och de andra står liksom en bit bort och säger: åh nej, hur ska det gå? Vad bra det gick! Jag stör mig ju på, på den här sidohistorien helt och hållet. Alltså jag är så jävla lesb. Och det, Nu kan den här komma undan med, för att det är en barnfilm, att den har en liten så här eller brottshistoria mm. Men enda men, anledningen till att den är med är väl för att det finns en liknande historia i &lt&gts&gts&gts&gts&gts&gts&gts antar jag. Ja, det är därför, men... men man behöver inte den. Nej. Nej. Eh, och och jag, jag tycker att det är så här, Jag blir så jävla sur för att... Riktiga filmer som visar sig, eller som liksom har vuxna som målgrupp gör ju också det här. Så jag blev så jävla förbannad när, när den här också var tvungen att ha någon sån här Det är ett brott. Alltså det, här, det här är en vanlig kärlekshistoria, men någonstans så är det en ekonomisk brottsling, eller någon annan brottsling som också vi måste ha en lösning på. alltså Jag vet inte hur många gånger vi har sett en film med just den lilla plotten. Nej, alltså... Det ju... Och så kommer det i den här skiten också! Det, det, det jag tycker är spännande är också om man ser till vad de har valt att ta med från Rensstensungar de Det finns två, det är gatumusikanter som har fuffens för sig, Rensstensungar som sen mm. blir jagade mycket längre, jaga och slå sig sen och saker och ting går sönder uh, Men det finns också, uh, för det handlar ju om ungar på en lit, mycket mindre gård, men jävla mm. många fler ungar också! Och det kommer ju en rik unge till den här gården för att leka med med flickan det handlar om, och hela hans grej är att han är så rik, han har så fina knäder, och han har kniv. Så han går omkring och drar kniv hela tiden! Och alla de andra kidsen som är taskiga mot tjejen det handlar om, är lite så här: wow, wow, han har kniv! Back off! Men vad fan, och Rikingen, det hade ju jag velat sett ja, med det här! Ja, och Riking är bara bara här, 'fuck you, jag har kniv' <laughs> Vilket är så här det är, helt, det är helt bananas, men här har de valt att ta bort den här karaktären helt, för det finns, ingen unge, det finns ingen unge som inte passar in i gänget. Vilket på sätt och vis, om man ska göra en barnfilm så kan väl det vara bra att alla passar mm. in, mm. men det är också så att det, liksom, det kommer ingenting utifrån på något sätt. Jag skulle vilja se en brat som bara är så här Fan kommer du försöka kniva någon? Nej inte kniv, vad fan är dagens motsvarighet till kniv? Typ eh, Nintendo DS. <laughs> Nunchucka någon? <laughs> jag kommer vinna över dig eh, i tennis. Du sa DS kanske? Ja men något sånt. Det känns det som känns, en statuspryl. Mm, jag vet inte, det... Nintendo var länge sedan de var statusprylar. Ja, okay, va? ja nu skulle man varit? Det är du som.. Du har ju koll på vad som är coolt för nioåringar nu för tiden Nästan Ni, Nioåringar? Ja men nej. du kan ju låtsas Du är ju närmare än jag är Ja Du umgås nej. ju med ungar dagligen ja, men, äh, Egen all hund Allt som är sex, där ja. är de, de som får störst respekt är de som får ta med sin iPad till eh, skolan Ja nu, nu var det lite tidigt för iPad men.. Eh, ja, ja det kanske inte var Säg att, ja men säg att vi har en unge från typ.. Eh, av ja, från Lidingö som bara glider omkring i fitting med en iPad <laughs> Ja Det hade ju varit asgött! Och hotfullt! Hotfullt glider omkring ja. med sin iPad Nej, du får eh. inte spela Angry Birds! <laughs> men jag skulle vilja enas, för att någonstans, eh, jag vill bli enig med dig Ja eh, Och resten utav eh, våran lyssnarskala ja, men det är, inte, det är inte så svårt, de, är, de håller ju, tyst håller ju de med Allting vi säger, så här. Ja. Eh, att någonstans här så finns det ju en, en intressant film. Och som kan berättas till barn. Mm. Men det är ju en kort film på 20 minuter. Som bara handlar om... Alltså jag tycker om Amina eh, som karaktär. Mm. Mirre, superkaraktär. Ja. Eh, Johan och eh, eh, Jesper, mm. jättebra. Mm. Janet funkar också. Hela, mm. Ja, men det funkar för att knyta ihop Eh, historien om problematiken med, med eh, en, ah, ensamkommande flyktingbarn eller bara flyktingproblematiken mm. i förorten eh, överhuvudtaget. På ett sätt som gör det förståeligt för barn, och då menar jag inte att se ner på barn utan bara förklara det på, på, på ett verkligt men ett bra sätt. Som jag tycker att den här är på väg att göra i vissa scener. Ja. Som till exempel den vi sa med Jesper. Men det, ja, men det, det jag kan känna i den här, det är den här filmen misslyckas med ganska mycket att Den bygger upp saker som kan vara spännande Men som mm. sen löser sig väldigt lätt ja, det är det så, är så här: Det såhär, för... nej! Aminas morfar är död Ska hon få uppehållstillstånd? Ja, det fick hon ja. vill, vill Johan bli hennes pappa? Ja, det mm. ville han ja. Fick han bli hennes pappa? Ja, det fick han Ja, och så, så istället för att gå på djupet på de här grejerna Så gör man musiksnuttar musik, eh, Man drar in att Eh, Johan är rockstjärna. Man drar in att det ska vara en julshow. Man drar in att det ska vara brottslingar. Man drar in att det ska finnas en finsk eh, alkis mm -hmm. som, eh, som är rolig, eller? Och så drar man in att det ska finnas en godhjärtad butiks... Eh, en godhjärtad butiksbiträde. Allt det här tar ju bara fokus från, från den faktiskt intressanta historien som, de, som man vill gå ner på djupet på. Och den här filmen, Fick sju guldbaggar. Det, jag, jag förstår inte hur det har hänt, för jag har svårt att se att någon kan vara... Jag, jag har svårt att se att någon genuint skulle kunna gå och vara så här. ja, Förortsungar, det var nog den bästa svenska filmen. 2006. De, ja, 2006. Mm. Ja, jag kan köpa att folk kan gå omkring och vara så här. fan, Förortsungar, det var den bästa svenska filmen jag såg 2006. Ja. Under förutsättning att det var den enda svenska filmen man såg 2006. Aha, ja, jag håller med dig. Jag tycker, jag tycker att det är så jävla skumt alltså. alltså det, jag, kan inte, men det, jag kan inte riktigt förstå. Men det måste ju vara något sånt här att folk har läst synopsis snarare än att sett den och var så så 'Oh, en barnfilm som tar upp problematik kring ensamkommande flyktingbarn' Mm. I musikalform i Fittja, precis som du säger Det är en bra ja. pitch på papper Det kan mm. ju inte vara folk som har sett filmen som har röstat och varit så här Ja men den här är bäst Und Eller bara sett den i förbifarten och sen inte kommer ihåg något om den Jag vet inte Nej, inte jag heller, men, alltså, du... men jag, skulle, jag ville bara ja. nämna mm. Den gick upp emot Farväl Falkenberg Ja Och storm <laughs> Va?! <laughs> vad, är, vad var 2006 för bottenår? Ja. Jag har inte sett Farväl Falkenberg, folk säger att den ska vara bra, jag vet att du har sett den Ja, eh, jag såg den eh, typ 2006 Och tyckte att den var bra, jag vågar inte säga att jag skulle tycka att den var bra nu, Nej. för jag menar, jag, det finns andra filmer ja, det är som jag Det är svårt att säga om den här är bättre än Storm Vissa delar av den här är bättre än Storm Ja Uh, och nu har ju inte jag sett den oklippta versionen av Storm. <laughs> <laughs> Nej, just det. Men det är bara Perke som har gjort det. Ja. <laughs> ja. Uh, uh, jag, jag vågar Så nog är i det alla fall... Hur kan... Hur kan... Det jag inte... vågar säga att det är inte är vanligt att en barnfilm spör... Alltså, uh, Farväl Falkenberg skulle ju vunnit mot den här. Mm. Alla kategorier. Alltså, för att det är en riktig film. Ja. Det här är inte en riktig film. Den, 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 den liksom, det är en barnfilm. Och i barnfilmer, om de är riktigt jäkla bra, så, så mm. förtjänar de att få en Guldbagge. Men det här är inte en utav dem. Nej alltså, det stor, det är, om man ska se det här som en barnfilm, så tycker jag det hemskaste den här gör, Det är att den inte har några catchy låtar. Det är Nej, ingenting man är går och nynnar på. Nej, jag kommer inte ens ihåg hur den här förortsungar är det, det, en, det enda jag kommer ihåg är själva samplingen av I min lilla lilla värld av blommor. Ja. Det är det enda som har fastnat. Ja, det är... Jag har svårt att greppa 2006 Guldbaggegala, men sen har jag svårt att greppa nästan varenda Guldbaggegala. Ja. Det, det är så här men... Ja, det var, det var det vi tyckte var mest spännande. Och, och Guldbaggegalan är ju en jury som sitter och bestämmer. Och då, är, då köper jag nog din teori. Att de har läst synopsis. Den, så här, här och bara, det. det här är ju mm. jätteviktigt. Den här vinner. Exakt. <laughs> du Apropå något helt annat. Ja. Uh, både rännstensungar och den här. Är, mm. Ska ju vara någon sån här, kolla vad fattiga kvarter. Rännstensungar är ju liksom så här, det ser ju fattigt ut. Jag vet inte om det ser genuint fattigt ut för att Den är ju från 70-talet och den mm. gestaltar ju en tid tidigare än det så att säga, och jag har för dålig koll på den tiden Däremot så, förortsungar ska ju vara 2006 mm. uh, Och då levde jag faktiskt hade ganska bra koll på hur, hur det såg ut ja. uh, Särskilt om man inte hade så mycket pengar mm. uh, Jag var typ student då, och alla mina typ möbler var typ från myrorna och sånt Mm. Uh, i, inte så att jag inte hade några pengar, men uh, eller ja, studentlån räknas. Skit, skit, skit <laughs> samma. Det jag tycker är så konstigt är att Johan bor som uh, singelkille, utan ordentligt jobb, mm. uh, i Fittja i åtminstone en trea. Mm. Och alla hans möbler är inte sunkmöbler, utan det är typ så här Retrosunk, det är inte såhär, mm. det är inte Det är inte IKEA-möbler han har, utan det är liksom Det är möbler som är utställda överallt, han har liksom I, i ett fönster, där han har ju för sig neddragna persienner, har han såna här Typ såhär, vad är det? Vad heter det? Såna här um, Som han, uh, vift... Vif ja, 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 ja. Sol, solfjäder Ja, precis som man hade liksom på slutet av 80-talet, för att sätta i nedre delen av fönstret för att liksom täcka insyn Såna har han som liksom prydnad Så att det är uppenbart att det här inte bara är slitna grejer, utan han har någon konstig så här Retro-fetisch Som genomsyrar typ hela jävla fittja på ett sätt som det inte borde göra Nej, jag håller med Det är som att de som har rek� re Rekvisitören har bara traskat in i någon typ sån här Loppis har varit så här. nej det här kan vi inte ha, det är för slitet och normalt. Vi mm. måste ha saker från 80-talet. Den här soffan för 15 lax, den köper vi. Precis, för det är ju det också att det är ju, det är ju billigare att köpa typ, en, nya, en ny soffa på Jysk. Än att ha en soffa från 80-talet i så här läder hemma. <laughs> ja. Ja, men det, det är, det är, han har jättekonstigt inrätt för man kan tänka ja. någonstans också att okej, okay, men han är, han är verkligen en uh, rocker. Och då tänker man så, här, men då kanske det är lite så här typ slitet, mycket typ gigposter och sånt. Mm. Och det är några sådana. Men ja. det är ju mer så här tre olika elgitarrer, i, i sådana här gitarrställ, med annan musikutrustning, och liksom det var här. Han, han har bara så jävla mycket konstiga saker. Jag fattar inte. Han har, hans stil är liksom när man växte upp, slutet av 80-talet Började på 90-talet och man var hemma hos någon kompis vars föräldrar hade typ så här glasbord i, i, I vardagsrummet, vid soffan, mm. Mm. och sen så hade du vet de här bokhyllorna med glasskivor som de hade speglar på och sen små såna här glasdjur. Aha. Hela den typen av estetiken har Johan bara gått in och varit så här. Det här är fett! Vi låter jag det bli lite dammigt. målade just upp dammigt. min barndom, jag, ja. jag gillar ja, Varsågod! <laughs> ja. Ja, men det så, tänk er Sebastians barndomshem, <laughs> fast hos Johan. Det är slutet på 80-talet, tidigt 90-tal. Ja. Det, det är ju där han har fastnat. Och det får mig bara att tänka att han har bott kvar. Jag har en kompis i Uppsala som ja. inte flyttade hemifrån, utan hans mamma och pappa flyttade hemifrån. Och han bodde bara kvar. Ja. Ja, jag ja. tror att det här kan vara ett fall av det. Det skulle jag kunna köpa om det då hade varit så att eh... Mirres moster på något sätt påtala att liksom Varför flyttade inte han ut när hans föräldrar gjorde det? Ja, för att, Mirres moster har ju, hennes, hennes kurva är så jävla bananas ändå Hon, Alltså, jag vet inte, ja visst Men, jag jag varit... kan, visst, jag, men på något sätt, jag kan, jag kan köpa att han Har bott kvar i sina föräldrars gamla grejer Förutsatt att man faktiskt berättar att han har gjort det För annars, ja. för det framstår i alla fall för mig som att han har flyttat in för att han inte har råd att bo någon annanstans än i Fittja Mm. Och sen tagit med sig alla sina grejer. Och var såhär, <laughs> de här dammvipporna och fjädrarna, de ska vara här i fönstret. Men jag tror att rekvis re rekvisitören har tänkt, vi inreder det här, som om att, han har, att hans föräldrar har flyttat hemifrån och bara tagit med sig de grejerna som de faktiskt tyckte om. <laughs> och lämnat Lämnat eh, Johan alltså. Precis vad jag skulle komma till. <laughs> <laughs> Hollywood-remake. Det här är ju svårt. <laughs> ja just det, det Michael Jackson har med i en kort bit i... Mm, mm. Uh, jag i bubbla, Bumpen. jag vet inte hur bra det lät. Nej, det lät, lät konstigt. Mm. Mm. Uh, men det var, det var bra att du påpekade det. Uh, svårt, det här. Mest för att jag har ofantligt dålig koll på barnskådespelare. Uh... Men! Jag har gjort ett tappert försök. Bra. Eh, titel! Eh, The Housing Estate. För att T den här... Den här h e ah, The. Ja. Ah. Precis. För det här är egentligen ingen Hollywood-remake, utan det här är en brittisk film. Ah. Jag gillar det. Ja. Eh, Vänta, att... vi måste bara ha ett nytt intro. London Remake. <laughs> Featuring Sebastian. Ja, ja äh, Jättebra, <laughs> tack, tack för det mm, um, Och äh, jag tänker så att, för att problematiken här är ju äh, ensamkommande flyktingbarn. Och äh, det ser ju lite annorlunda ut i Europa jämfört med USA tänkte jag så att då är det, mm. det Det är lättare att göra en liknande film om vi bara flyttar till Storbritannien för de har ju också sina housing states som är ungefär åt samma håll Det är liksom nedgångna människor som bor för sig tillsammans och har det jobbigt Fråga. Ja. Har du alltså bättre koll på brittiska barn? Nej, jag har lika dålig koll på brittiska barn Du måste ha sämre koll Uh, nej, ja det har jag faktiskt för att min uh, barnskådespelare hon är amerikanska ja. <laughs> ja. Uh. Men hon är, väldigt, hon är väldigt topical uh, Amina ska ju spelas av <laughs> Quenseyney Wallace och Det var jättedåligt uttalat, men hon uh, uh, som spelar i Beast of a Southern Wild ah. Den flickan uh, Du hade ju kunnat bara uttala det brittiskt Ja det hade ja, jag kunnat och, gjort Och, och låtsas att ja. hon var från brittiskt ja. Quincy <laughs> <laughs> uh, det, det hemskaste är att när jag väl kollar upp henne sen Så vet du ja. vad, vet, hennes nästa film som är i post production för tillfället, det är en remake på Annie Nej, <laughs> jo. Det är ju galet, fan vad, då är det ju, är perfekt! Mm. Snyggt! <laughs> ja, oh. och, och sen mm. efter det här så gav jag upp på barnskådespelare Så att om du kommer få reda på det är Johan, Janet och sen så är det ju eh, Mirres mamma mm. som är med Mm. Uh, vi kan ju vi kan jobba oss bakifrån kanske. Mirres mamma, eller förlåt, inte mamma, moster är det ju, kommer vi ju mm. fram till. Uh, kommer spelas av Catherine Tate. Du nickar igenkännande, jag förstår att du vet ja, exakt vem det är. Alltså det här, brittiska skådisar. Ja. Hon, är, hon är nog på sistone, i alla fall för den målgruppen vi talar om, hon är känd, för hon, har, hon har varit med i Doctor Who och varit en ja. av The Doctors Companions. Uh, vilken, vilk, hur länge sedan är Who? Uh, Både uh, David Tennant och lite Matt Smith tror jag också har jag för mig Hon, uh, hon är ju med i, vad heter den? den? Hon är först med i en uh, Christmas special Som inte, mm. inte heter The Runaway Bride men något liknande Ja men då vet jag vem hon är Hennes, hennes, ja skitsamma det är inte hon som är med i Penny Dreadful Nej Nej För, för hon... du, du tänker på Eva Green? Ja precis, det är hon som är efter Eva Ja, I Doctor Who Eva Green är ju inte med i Doctor Who Nej men i Penny Dreadful, ho horan i Penny Dreadful Ja, nej, nej, inte Billy Piper Ja, utan nej. hon som kommer efter Billy Piper ja, hon som kommer e två efter Billy Piper ah, Okej, okay. jag har inte jättebra ja. koll på nej. Doctor Who, jag, jag Nej, jag, jag har inte så bra koll på Penny Dreadful heller Hur som nej. helst, ja. äh, Janet kommer ju spelas av Eva Green, känd från Penny Dreadful <laughs> Vad va, va snyggt då Ja! Mm? Uh, Uh, och då förstår jag att du undrar direkt, vem ska spela Johan? Uh, Okej, okay, yeah. ja. Uh, mm. uh, uh. Och det är, för att fortsätta göra det jobbigt för mig så har jag ju valt uh, namn som jag har svårt att uttala. Mm. Uh, men det är ju uh, Richard Ayoade. Richard Ayoade? Mm. Uh, Känd från bland annat The It Crowd. Ja, ah, vem är han i den? Han är den svarta killen med det krulliga ah, håret Ja, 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 det kan man Han inte Inte regidebut, men han gjorde ju till exempel Submarine för några mm, år sedan Just det, just det. det, det Väldigt bra det. Sen mm. så, uppenbarligen... It Crowd är också suveränt bra ja. mm. uh, Och det är där <laughs> det typ slutar! Fyra hade namn! Med tanke på Annie-kopplingen uh -huh. så hade ju Doggy uh, uh, Doggelitos -dog roll kunnat spelats av Dr Dre va? Är det inte han som har gjort en remake? Jo. Du menar Hard Knock Life? Mm, ja, mm. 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 så jag Annie Hall? Nej. det är en Anders-miss? Nej, jag sa Annie Ja men det var, det var ju inte en miss, det var ju en dubbelkoppling Nu ska vi inte gå tillbaka till mellanpodden som alltså, dessutom på. klippte bort, så det här är ju bara verkligen Dubbelkopplingen klipptes bort för att jag Va? inte förstod den då ska jag, ska jag förklara den nu så att du förstår ja, skämtet? Nu. Annie, Annie, jag förstod skämtet med Annie Hall för att Perke har gett det tipset många gånger mm. Mm. Och sen så finns det en musikal som heter så... Annie Okej, okay, då förstod jag dubbelkoppling. jag trodde... Jag... <laughs> du tyckte man var dålig? Liksom. <laughs> ja, <laughs> uh, uh, men uh, nej, i alla fall.. Uh, uh, butiksbiträdet spelas av Dr. Dre mm. Svårt, svårt <laughs> Jag menar, ni kom helt av mig <laughs> <laughs> jay är det ju som har den, jag visste ju det har vi bara, Nu har vi bara suttit här och varit okunniga IGEN! Varför ja, händer det här oss hela tiden för? Ja, eh, eh, jag presenterade som om Att jag har klippt bort det ja. Det hade ju varit roligt om eh, Dogge Doggelitos roll spelades av jay också Eftersom ah, den här Annie-kopplingen med, med eh, hon som ska spela huvudrollen ah, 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 Ja, vad var det hon hette nu igen? <laughs> uh <-huh>. Amina <laughs> Amina Ja. Ja. Jätte, jättebra koppling, jag, jag är glad att du tog upp den för det är så svårt att, Jag kan tycka att det är lite svårt att hålla koll på vilka artister som har gjort vad ibland, för jag är ju inte så musikintresserad Men det är skönt att du har koll mm. ja men det där, det där sitter i ryggmärgen vet du? <här> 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 Ja med, med de orden så tycker jag att vi kan ta och suga ur ryggmärgen ur någonting annat Ja, nu, nu får det vara nog Men, men, men jag det var länge sen jag fick en impuls av att eh, se en film. Mm. Eh, och, så, och, så, och så tänkte jag så här när jag såg just den här, att vi hade i alla fall tur med podden. Ja, den var bra för att vara svensk. Mm. Är det någon jävla siren utanför dig, eller? Ja den blommar nu.